Hej och välkommen till vår YouTube-kanal. Idag ska vi prata om våra That Extra Hour. It's a long lasting setting spray som alla behöver i sitt liv. Vi älskar våra tidigare. Ni kommer bli besatta av den här. Oh my god. Plåtningen idag så har vi ett rosa tema genom hela dagen. Påminner lite om vår waterproof mascara-plåtning, om ni minns den som var totalt blå. Men idag är det pink från day to night. Vi kommer köra 7 olika looks ungefär. Jag är nog mest taggad på partylooken. Och kanske beach vibes. It's gonna be amazing. Jag känner mig så cute och fin och det här är ju sommarens trend. Att ha lite flätor, va? Jag börjar få hjärtan från Holy Grail. Wow, they love me. Klockan är 3 och vi har gjort 12 outfits kanske? Nej, 10. Många. Vi har 4 kvar. Varav en är 4. Varav en är ett litet moment i det här fantastiska badkaret bakom. Vi funderar på om vi ska fylla det med vatten på studion här. Jag vet inte, ja, backdropen. Och då blir det hinkar för att fylla och hinkar för att tömma. Utan att spilla på backdropen, för då blir den blöt. Vi återkommer vad vi landar i. Vi har då fixat ett badkar. Jag var och hämtade igår och vi har det här bakom oss. Det har varit sittplats och bord hela dagen idag. Och nu är det alltså dags att dra fram det här och fylla med produkter. Och så ska Bianca bada i produkter, hoppas jag. Istället för vatten. Det var ju också en plan. Men jag tror att vi har lagt den bakom oss. Det känns väldigt, väldigt bra. Men vi provar, vi får se. Varje look kommer så bara, det här är min favorit. Det här är min favorit. Men kanske den med den rosa läderbyxan. Och glittrig topp. Den var... It's a wrap! Nu är det ni som går in. You wanna keep the makeup look flawless? How would you do it? With our spray! It's a wrap! Det här kommer bli så fint. Och nu får ni inte glömma också att subscriba, gilla och bläddra bland våra andra videor. Let it, bang, bang.